Ja, Mattias Dahlström. Torsk mot Västervik med 4-3. Ja. Och straffar nästan, kan man säga. Lite kort kommentar om matchen. Ja, det var väldigt nervös innan, måste jag säga. Men det kändes bra. Killarna hjälpte till jävligt bra i början där och liksom bjöd på bra inledning i matchen för mig, måste jag säga. Det var väldigt kul att spela här. Det känns som det är ett tag sedan. Jag tycker vi börjar jävligt bra ändå liksom, och vi får första målet här. Snyggt skott av honom. Ja, sen slutar ju tyvärr lite tråkigt. De får 3-2 där med en och en halv minut kvar. Så kvitterar jag ändå med en minut kvar och så ska få dem en straff där på slutet. Så man överlistar mig på, tycker det är tråkigt. Straffen var, vad säger du om den där själva situationen? Jag tyckte det var med bra, men han fick till en lång jävla dragning på slutet där. Jag vet inte, det känns som en lite väldigt lång. Han kan inte ha för mycket vinkel när han la in den där. Så han gjorde det bra. Straffen då, kändes den billig i deras? De fick den? Jag vet, jag har varit förvånad att det var straff. Då man dömer, vad ska man säga. Det är som det är. Ja, det ser ut att få på slutet. Ja, verkligen. Det måste jag säga. Din egen insats då under hela matchen? Sammanfattningsvis. Både och. Jag tycker att det är några bra grejer, helt klart. Jag borde ha läst andra målet bättre. Jag väntade nästan att det skulle bli en liten styrning där. Så jag lämnade tidigt för passet. Så det gick in på första stolpen. Tredje målet. Jävla bra skott. Det måste jag säga. Ja, som jag sa, blandat. Det tycker jag ändå är det skönt att debutera. Nu är det avklarat. Och jag satt med Kalle Brattenberg uppe på läktaren och fick lite beröm, mest beröm, lite ros, eller ris också. Men, okay. Men nu vet inte jag hur det blir. Det har varit diskussioner om målvaktstränarjobbet. Okej. Okay. Hur skulle du se på det om det är gjort till oss? Med Kalle eller? Ja. Han är ju skitbra kille och för mig handlar det om att bara ha någon bättre person och snacka och bolla lite idéer med liksom. Jag tycker det ska vara skitkul med honom. Det skulle passa mig bra i alla fall. Du och Salina, hur bollar ni också idéer med varandra? Eller är det för tidigt? Nej, vi känner varandra lite grann sådär som förut, men vi snackar en hel del. Så jag har inte liksom hunnit bolla så mycket idéer och sådär, men lite grann så är det omklädningsrummet gör man för och efter träning. Men vi avslutar där. Okej. Okay. Önskar dig stort lycka till i det, hur som helst. Tack så mycket.